Välkomna till Söderhuset. Jag tänkte jag skulle inleda det här avsnittet med att visa hur jag har det. Vi börjar med själva måleriet. Det är här man kommer in. Och här har jag satt upp en vanlig köksfläkt. Och mina färger. Ett litet skåp där under. Man kan ha grejer. Annars är det inte så mycket här inne mer än garderober faktiskt. Och i de garderoberna som är här så hänger jag upp betorna när jag har målat dem. Så det är inte så mycket att se egentligen. Kanske. Sista garderoben är det mest skit. Sånt som man behöver ha. Det blir mycket sånt. Här borta så ligger en annan köksfläkt. Och så är det ett hål där. Så att jag tänkte att här ska jag nog lacka betorna sen. Så slipper jag stå och spruta lack i den andra fläkten och sabba den. Så här blir det lackstation då. Så småningom. Hylla. Här har vi några beten som ska målas. Och där har vi en dörr till. Och den dörren leder in i det som var köket förut. Och som nu är gjuteriet. Följer ni mig på Instagram så har ni kanske sett lite av den här delen. Det blev en lite mindre arbetsbänk än vad jag hade i den förra verkstaden. Men jag fyller bara upp den förra bänken med massa skit. Så jag tror inte jag behöver ha mer plats än så här. Så det blir bra. Med fläkten där och utsug och grejsimojs. Där borta, det är en del som har frågat vad är det där? Det är där jag kör mina beten när jag lackar dem med UV-lack. Nagellack. Är det väl egentligen tänkt att användas till. Och det här är vanliga sådana lampor som man kör naglarna i. Så jag har köpt 2 stycken och sen kan jag justera hur nära eller långt ifrån de ska komma själva betet. Men jag kör bara ett bete åt gången. Här lagar jag mat. Nej, jag skojar. Det gör jag inte. Mikrovågsugnarna. Hade fler förut men nu är det 2. Jag tror det räcker. För mig. Skrivbord. Brukar Stina sitta. Det finns ju fler dörrar här. Som ni ser. Men det är ingenting där inne. Eller där inne är en toalett. Och här inne är vardagsrummet. Men det rummet har vi till annat. Nämligen innebandy. Så när pappa är i verkstaden och jobbar så får ungarna spela innebandy så länge. Men vi har ju en dörr här borta också. Och det är här inne som jag har mitt lilla snickeri. Alla fina beten hänger där. Så ser det ut i nya verkstaden så här långt. Det finns ju en övervåning också, men den är tom. Jag har ingen verksamhet där uppe ännu. Men man vet ju inte vad man hittar på för någonting i framtiden. Då är det alltid bra att ha en massa utrymme. Ja, det är lite jobb kvar att komma i ordning med allting. Men jag tänker att jag tar det lite som det kommer. Det här avsnittet blir lite speciellt för att jag började med det här projektet i den förra verkstaden. Och det var ganska länge sedan nu. Spelade in ett fint intro och pratade lite i början vad jag skulle göra så. Men sen så har det ju gått en massa tid med den här flytten hit. Och jag släppte ett annat avsnitt under tiden. Så att jag ska försöka få ihop det här nu. Den här känner ni kanske igen. Min Arapaima. Jag har ju inga fler formar till det här betet. För ett tag sedan så la jag upp några i webbshoppen och det var liksom de sista som jag fick ur formarna. Och som jag säkert har sagt i något annat avsnitt så finns det ju ganska många olika versioner av det här betet. Och jag tänkte faktiskt, eller det som jag har börjat med,
det är ännu en version. Så i det här avsnittet så får ni förhoppningsvis se när jag gör en ny Arapaima. Varför jag inte bara gör nya formar, det är helt enkelt för att jag har ett par saker som jag skulle vilja ändra på den här masten. Framförallt så är hällhålet ganska snålt. Vilket gör att man måste fylla på flera gånger. Det tar ganska lång tid att bara gjuta ett enda bete. Så tanken är att jag ska försöka göra det lite större. Och sen är det ett par andra saker som jag skulle vilja ändra också. Men vi tittar på det som jag har filmat. Och sen så tar vi det därifrån. Så får vi se vart vi hamnar någonstans. Det blir mycket slipande kan man säga. Jag vet inte om ni ser det, men det är faktiskt ett streck här ju. Det är helt enkelt för att jag har limmat ihop 2 träbitar. Jag hade inte någon träbit som var så här tjock och lång som det behövde vara. Och det här är inte björk heller. Utan det här är faktiskt lind, tror jag. Jag har aldrig jobbat med lind förut. Men jag fick några bitar. Och tänkte att ja, men det måste man ju testa. Och jag har som ni ser redan gjort 2 framdelar. Den här gjorde jag först. Jag blev inte riktigt nöjd, eller jag vet inte om jag blev nöjd. För att den kanske blev lite för tunn över huvudet. Lite för smal här över. Så därför så bröt jag loss den och sen limmade jag dit en ny bit. Som är lite tjockare. Jag hittade faktiskt också den första versionen av Arapaima. Den var ju lite bredare över huvudet som ni ser. Och när jag gjorde om den så har jag liksom smalnat av. Så vi får se vad det blir i den här versionen. Bred skalle eller tunnare skalle. Det kan ju tyckas ganska meningslöst att hålla på så här som jag gör, men jag vet inte vad det är. En del konstnärer, de målar ju samma motiv om och om igen. De blir liksom aldrig riktigt nöjda och måste måla det på nytt. Och det är väl lite så det är med det här betet för mig. Jag hittar alltid någonting som jag vill testa och ändra. Så därför finns det väldigt många olika versioner. Gäddorna, de skiter ju i vilket. Det spelar ingen roll för dem. Så det kanske blir lite flummigt i det här avsnittet, men ni får helt enkelt ta det.
Jag försöker sätta dit ögonen. Eller märka ut vad jag ska borra för ögonen. Få det någorlunda symmetriskt. Här är en ganska stor skillnad mot tidigare. Att ögonen kommer liksom lite högre upp. Det blir nästan som en gös. Men arapaimorna har ögonen uppe på huvudet. Det har jag kollat upp. Det kan ni också göra om ni vill. Men jag måste nog sitta här och pilla lite till innan jag vågar borra. Sen måste jag bestämma vilken typ av ögon jag ska ha. Hur utstående de ska vara. Och så vidare. Ögonen är på plats, som ni ser. Jag kommer nog behöva lägga på lite spackel eller någonting här fram så det blir lite mer underkäke. Det är lite snålt här. Och då tappar den lite av arapaima-utseendet. Så jag ska lägga på det innan jag börjar karva. Det blev tyvärr inte så mycket mer filmat än sådär. Men mastern är i alla fall klar. Så blev den till slut. Det är lite skillnad på huvudet. Som ni ser. Lite mer detaljer. Ögonen sitter lite högre upp. Gälarna är lite annorlunda. Fenorna är ju nästan identiska. Padden är lite bulligare. Lite annan vinkel på där nere. Så det är lite ändringar faktiskt. Så får vi se hur det funkar. Jag brukar göra en tvådelad form till de här. Men jag ska nog försöka göra en vanlig form till den här. Så får vi se om jag får ut den sen. Den kanske går sönder helt och hållet. Så det är det jag pysslar med just nu. För det behöver vara luftkanaler här fram på munnen. Det behövdes i alla fall på den här gamla. Annars så fastnar en massa luft där. Och det är lätt om man gör en tvådelad form. Men gör man
en vanlig rygghälform, då blir det lite trixigare. Så det är det jag funderar på, hur jag ska lösa. Men den är lite mer arapaimig nu tycker jag. Huvudet är lite mer arapaima. Det får bli något sånt här. Ska vi se om vi kan få ut den här då. Jag hoppas att det har fått stelna ordentligt. Fortfarande lite kladdigt. Se om jag kan få ut dem där också då. Så då. Jag körde lite mjukare silikon den här gången. Den här varianten körde jag. Den ser ju kanske precis likadan ut som flaskorna som jag brukar ha. Men den här tål lite mer. Framförallt när det gäller om man ska gjuta i hårdplast. Så den är dyrare. Men den är också mjukare. Och det var därför jag tog den. För att det skulle få ut masten. Hel. Och det fick jag ju. Den vanliga som jag brukar köra ser ju ut så. Eftersom den är lite mjukare så kommer jag använda den här. Så behåller den stabiliteten lite bättre. Vi kör en slatt först. En värma upp formen slatt. Jag kommer köra lite kiwi. Lite gunsmoke. Och så lite vanligt guldglitter. Men nu kommer jag sätta på fläkten. Så ni får lyssna på lite musik.
Jag tänkte jag skulle försöka avsluta det här avsnittet redan nu. Redan, det har ju gått skitlång tid kanske. Jag har gjutit en arapaima här som ni ser och inte målat den ännu. Men jag har däremot fiskat en del med den som jag gjorde. Det har ju varit vår och mitt vårfiske har varit ganska dåligt. Nu är nog våren slut för nu börjar det bli riktigt varmt ute. Vårfisket har varit ganska dåligt måste man säga. Men jag har fått lite fisk på arapaiman faktiskt. Och simtestat den och jag har filmat lite när jag simtestar. Så får ni se, jag klipper in det just nu samtidigt som jag pratar. Och den har lika fin gång som den förra. Lite så här lätt vaggande. Man kan fiska den väldigt långsamt. Den där stjärtfenan eller man ska säga stora stjärtfenan den rör sig väldigt fint. Så jag är verkligen supernöjd med gången. Och jag har fått några snipor på den också. Så den är godkänd. Jag tänkte att jag skulle gjuta och måla några. Och lägga upp i webbshoppen samtidigt som jag lägger ut det här avsnittet. Men det kommer nog inte bli så. För att jag skulle vilja. Jag kan ju inte ge mig. Jag skulle vilja göra en ny form. En tvådelad form istället. För det tar fortfarande ganska lång tid att gjuta ett bete. För man måste vänta så länge innan man kan dra ur det ur formen. När den inte är tvådelad. Den behöver vara helt stelnad nästan. För att den inte ska gå sönder. Så jag tänkte jag ska prova och göra en tvådelad form. Sen märkte jag en grej angående silikonet. Jag använder ju ett annat sorts silikon. Nämligen det här. Och det tål värme väldigt bra. Men det är betydligt torrare än det vanliga silikonet som jag brukar använda. Nämligen det här. Så att man behöver tillsätta lite släppmedel eller man ska säga när man gjuter betorna så att det blir lite mer oljigt. Kan vara värt att tänka på om ni funderar på att köra det där silikonet. Men å andra sidan har jag nu en form så jag kan göra kopior. Så jag kommer göra först en kopia och sen kommer jag använda den till att göra en tvådelad form tänkte jag. Fortsättning följer får man väl ändå säga då. Nästa avsnitt så gör jag ännu en form till arapaima. Jag ska inte ändra någonting på mastern. Jag lovar. Så är det. Men som vanligt, stort tack för att ni har tittat. Skriv gärna en kommentar. Dela gärna, sprid till vänner och ovänner. Och jag hoppas att ni gillar min nya verkstad så mycket som jag gillar den själv. Det kan nog bli många fina beten här inne. Skitfiske på er om ni ska ut. Men nu blir det snart dags för abborre. Om det fortsätter vara så här varmt. I alla fall för min del. Hej på det!